Eller maskin. Hyr där proffsen hyr. Det här är nyheter från VK på 100 sekunder. På lördag öppnar Skarinska villan för allmänheten igen. Vi har fått se hur villan ser ut efter den omfattande renoveringen för 20 miljoner kronor. Mer om det i inslaget på vk.se. Allt fler vill ombilda sin hyresrätt till bostadsrätt med förhoppningen att tjäna snabba pengar. Enligt fastighetsbolagen blir de konstant kontaktade av hyresgäster som vill göra en ombildning. Och mellan 2010 och 2013 ombildades 358 lägenheter i Umeå. Nu ska de mindre butikerna i Umeå bli mer konkurrenskraftiga mot branschjättarna. I satsningen Unika butiker får de mindre butiksägarna rådgivning och konsultation för att bli bättre på att lyfta fram sina styrkor. Idén är jättebra att man laddar ner en app, Unika butiker, och när man är i en stad så kan man se vad finns det i den här stan, vad har den att erbjuda. På torsdag öppnar den sista etappen av Utopia. En av butikerna som då slår upp portarna är inredningsbutiken H&M Home. Mer om den nya butiken hittar du i inslaget på vk.se. Och hetast idag är ryktet att den förre Löven-tränaren Mats Valtin ska bli Modos nya tränare. På Löven-bloggen kan du läsa mer om det. Mer nyheter och längre inslag hittar du på vk.se. Hej på er!